Hur kom idén till den här skulpturen fram? Varför just här? Ja, dels så är det så att vi har traditioner sedan flera år tillbaka att i våra tekniska miljöer ska vi också ha konstnärlig utsmyckning. Och därför så finns det flera skulpturer som är så att säga skänkta utav Eskilstuna Energi och Miljö här i staden. Men just den här statyn, den kom till i samband med att vi bestämde oss för att vi skulle bygga kraftvärmeverket, och då sa vi också att vi skulle ha en konstnärlig utsmyckning. Och efter det så har konstdelegationen haft hand om det, och det har varit en särskild jury, och man valde då Rickard Brixelts, hon som fångade blixten. Och jag ber om nu att vi hjälps åt med det svåra arbetet att få statyn avtäckt. Och efter det kommer jag förklara den invigd. Härmed är statyn som nu pryder kraftvärmeverket, statyn hon som fångade blixten, invigd. Som fångade blixten heter skulpturen. Hur fick du idén till den? Ja, det var Anders Björklund på Kraftvärmeverket. När Diana Krummins hade bett mig komma för att diskutera lite grann om eventuellt göra en skulptur. Och han berättade om den teknik som man arbetar fram i Kraftvärmeverket. Som är en liggande generator utan transformator som är unik i världen. Första gången som det här görs. Man hade ingen aning om det verkligen skulle fungera. Och det här inspirerade mig att göra någonting som skulle vara minst lika svårt på ett konstnärligt plan. Och då, jag försöker göra drömmar verkliga i skulptur. Jag drömmer, och sen är konsten och skulpturen. Och då har alltid en dröm varit att våga kasta sig iväg. Precis som alla andra människor, man vill någonstans, man vill hitta något annat. Och då är det att kasta sig iväg och fånga en blixt av något som låg nära kraftvärmeverket och elektricitet och omvandling av energi. Och då gjorde vi en massa skisser just om detta att kasta sig iväg och fånga en blixt. Och det kom just i samtalen med uppdragsgivaren då. Men att det skulle vara en kvinna som fångar den, det hade du inte klart från början, eller det växte fram? Jag kan nog göra män, men jag tycker att det är oerhört mycket roligare att jobba med kvinnor. Kvinnliga kroppar, kvinnliga former, de säger mig mer. Det är inte att jag har någonting emot män eller något sånt där. Det är bara att det är roligare helt enkelt. Vad är utmaning för dig? Att göra en pressa mig själv ännu mer när det gäller skulptur. Jag pressar mig så långt jag överhuvudtaget kan. Jag kan idag inte göra någonting vassare, konstnärligt, tekniskt eller på annat sätt. Jag hoppas att nästa skulptur ska bli för mig bättre. Och bättre är personligt. Jag kan inte, människor får avgöra om de tycker om det eller inte. Men det jag ser här, det vill jag göra ännu vassare nästa gång. Det är min utmaning. Hela tiden att hitta svårare saker, konstnärligt och tekniskt. Det här är ju en tekniskt vansinnigt svår skulptur, men det ska inte synas. Tekniken får aldrig synas, utan den finns där som en självklarhet, precis som inne i kraftvärmeverket. Den bara är där. Vi tänker aldrig på det tekniskt svåra när vi sätter på ljuset. Likadant när människor baserar här ska de inte först tänka, åh gud vad svårt. Man ska bara vara självklart, ska bara vara där. Och det är en utmaning att fånga någonting oerhört svårt och få det att se väldigt enkelt ut. Inspiration. Vart får du det ifrån? Ja, det är nog inte min största svårighet. Det är väl snarare så att det gäller att
att vraka och välja bland grejerna man vill göra. Det surrar idéer och jag har, det ligger högvis med skissblock och massor med små skulpturer. Ja, inspiration, det är det minsta problemet. Problemet är så att säga att inte göra för mycket, för tar man på sig för många grejer, då blir det ingenting. Man måste välja, och det är tragiskt att man bara har ett liv. Man skulle ha, säg, 20 parallella liv som man kunde leva samtidigt som man kunde göra de andra grejerna. Vad känner du när du ser den här skulpturen? Ja, nästa. Nästa skulptur. Hur jag vill göra det nästa gång. Har du idéer till den? Ja, det handlar kanske mer om musik då. Det finns musik i den här. Det finns på blixten så ligger det noter och olika toner och allt annat inristat. Och det finns en runskrift på felen ner till som förklarar vad det är. Och just den här musiken, det är för mig oerhört viktigt i konst. Och där skulle jag jobba mer med den musikaliska klangen i en skulptur. Ja. Så du blandar mycket musik och konst? Ja, musiken, rytmen tror jag är oerhört nödvändig när du arbetar med konst. Musik är ju inte bara ljud, utan det är ju uppbyggt på olika sätt. Och den där uppbyggnaden kommer igen i skulptur. Du hittar saker och ting via musiken. Du kanske står också i ett uppbyggnadsskede och kommer inte vidare. Och då lyssnar du på musik. Det kan vara skivor, plattor, det kan vara livemusik. Du kanske till och med klinkar på en gitarr. Och då kommer du vidare. Det är en dualism, det är spel med varandra. Musiken och konsten för mig. Kan du berätta lite närmare om den här skulpturen? Vad var svårt att göra med den? Ja, den är gjord i lera. Skisserna var inte så hemskt svåra. Där var det mer just det här med avvägningar och estetiska. Men när väl skisserna var klara, då ska de förstoras från kanske en meter höga skisser och få det att se likadant ut i den här storleken. Och då använder man antingen så kallat imaginärt rum eller en pantograf. Bägge två väldigt okända begrepp för allmänheten, men de hjälper en att göra ställningen inuti som man sedan modellerar leran på. Och bara göra den här ställningen tar ungefär en månad. Alltså den ställning som är inuti lermodellen. Och sen att få leran att inte torka, ramla ner, att få den här kvar. Nästan då vi jobbar i 2 månader med leran. Det är tekniskt väldigt, nästan omöjligt. Sen så ska du ju klänga omkring där uppe 5 meter över mark, 5,5. Den är ju 5,5 från foten. Så du är upp, och där ska du upp och ner med lera och sen springa ner och titta. Så du blir ju vik som en apa. Och det spelar ingen roll hur gammal du blir. Du måste upp och ner och det är inga... Jag har inte råd att ha massa elektriska lifter och liknande saker, utan det är ju vanliga gamla byggnadsställningar som man springer upp och ner på. Med verktyg, så glömmer man verktyg, så ska man ner igen. Så när man kommer hem på kvällen, då är man absolut utslagen. Och sen när man gjort det, då ska det hela ta form på leran. Och det ska vi inte gå in på här, men sen när man äntligen har gjuten i brons, då är det gjuten i 25 olika delar. Då svetsar man ihop alla delarna. Och det ska ju stämma igen, va? Det ska vara samma riktning, samma rörelse. När det egentligen är gjort, då skär man sönder hela skulpturen på mitten och sen så lägger man i den rostfria armeringen som man då ska svetsa ihop med brons. Brons och rostfritt är inte så här jättelätt att svetsa var för sig, och svetsa ihop dem är nästan omöjligt. Och sen när man gjort det, då ska man fila och hugga och knacka på alla skarvarna. Och det är alltså 25 olika delar plus att man skurit ner mitt itu. Och det är så att jag kan säga, ja, offentligt att det är... Den som hittar 5 av skarvarna kan jag utan vidare ge en 1000-lapp. Den ser ju ostabil ut, för den hänger på tårna så att säga. Men kommer den hålla? Ja, det är som med alla vad ska man säga, fina saker. Fina bilar, fina motorcyklar eller vad du vill. Det är lätt att ha sönder. Men vinden, allt normalt tål den. Den här blåser inte av, även om det är storm. Det är inga problem. Men det här är ett konstverk. Det är som någonting som man har fint som man har hemma på. Och som man är rädd om. Det här är inte till för att man ska banka och slå på. Men det håller.
Det är som en, kanske en vacker, fin gammal båt, en liten pärla som ligger i hamnen. Den går också sönder om man slår på den för mycket. Men den håller för att segla i hård vind. Det är samma här, den här håller för vilka vindar som helst. Vad har du för framtida projekt? Ja, nu är jag på väg till Kina. Jag är inbjuden för att göra en 2,5-3 meters skulptur. Sen, ja, det är det som är mest spännande. Sen har jag, sen är det en massa andra skulpturer på gång. Det är, jag håller på med ett filosofprojekt. Filosofer, olika filosofer som i olika ställningar. Och just nu har jag kommit till en dansande filosof på 2,5 meter som jag håller på med. Jag har gjort med modeller och skisser hemma. Ja. Har du redan nu skisserna klara till Kina? Ja, jag har också klara. Ja. Det är en filosof i järnvägskorsning, i en korsning. Det, ja, det skildrar människor. Vi står ju ofta i korsvägar när vi inte vet vart vi ska. Vi känner, vi vet, alla vet alltid vart man ska. Alltid, alltid, alltid. Men sen är det någonting som gör att det går någon annanstans. Så det där är väldigt underligt. Det har alltid fascinerat mig. Varför gör vi inte det vi ska göra? Men jag tror att halva samhället är uppbyggt på att vi aldrig gör det vi ska göra. Vi har ett fast jobb, vi är gifta, vi har barn och allting. Och sen helt plötsligt så ska vi ut och segla jorden runt några människor. Eller vad som helst. Och den där fascinationen att göra det som man inte ska göra. Det handlar nästa skulptur om. Den jag har på till Kina med. Det här, ja, det drar dit. Det är ohjälpligt. Och sen då efteråt, då är det nästa då. Den som dansar, glädjen över att man tog det här beslutet. Och lyckan att ha lämnat det gamla bakom sig. Ja. Du har hela världen som arbetsfält. Hur känns det? Det är att vara skulptör innebär att man har ett språk som går att använda överallt i världen. Och redan från när jag var väldigt liten har jag känt att jag vill ut. Jag vill vara någon annanstans. Jag älskar Sverige, verkligen. Men jag vill se andra vatten. Andra människor, andra kulturer. Allt det där är jätteviktigt. Jag springer inte omkring och anpassar mig till andra kulturer. Tvärtom tycker jag om att vara svensk. Och jag verkar bli respekterad väldigt starkt av att vara svensk i andra länder. Och det där tycker jag är roligt, att bryta, att se annat. Det är jätteviktigt. Jag vill ut med mina skulpturer. Och jag märker också att mitt språk, mitt formspråk, som, ja, det accepteras också överallt, just för formens skull. Det är inte så, färger har ju symbolvärden. Man kan inte ha grönt i Egypten för det är dödsfärg. Man kan inte ha gult i Kina för det har en kejsarfärg och så vidare. Men former, det går hem. Det är klart du har arabvärlden där du har problem med realistiska, naturalistiska skulpturer. Men det ligger väldigt nära, så även där har jag fått förfrågningar. Ja. Nej, det är man skulptör, då tycker jag, då har man världens arbetsfält.